Välkomna Pelle, manusförfattare, Maria, regissör och också manusförfattare på den här. Tack! Ja. Och jag hördes. Ja. Ja, det gör ni. Och ni har gjort grejer var för sig, men om man fokuserar på det som ni har jobbat med tillsammans så är det flera kortfilmer nu, bland annat Skolstartssorg som har vunnit en massa priser. Och jag tror jag är lite kär i dig, Ahmed och Marcus. Och nu då det här långfilmsprojektet som produceras av Centropa. Och hur skulle ni beskriva Kevlar själv? Vad är det för film? Ska jag göra? Du är regissör, du brukar ju ta pitchansvar. Nej, men alltså det handlar om en 17-årig kille, Alex, som blivit lämnad åt att ta ansvar för sin familj. Det är en väldigt dysfunktionell familj med mamman finns inte närvarande, pappan är gravt alkoholiserad och så har han sin lillebror som har vissa brister när det kommer till impulskontroll och sådär. Så det är hans ansvar att hålla dem på banan, kan man säga. Men så förälskar han sig och lockas av liksom allting han har försakat, av tonårsliv och så vidare. Och då börjar saker gå riktigt, riktigt illa för denna familj som han har hållit samman. Kan man väl säga? Mm. Mm. Han vill vara ung som alla andra och det får stora konsekvenser. Ja. Mm. Och hur föddes den här idén? Ja, den föddes väl ur, på ett sätt ur Skolstartssorg, kortfilm som vi gjorde, som handlade om en brödrarrelation. Fast där var de yngre. Det var ju det första vi gjorde tillsammans. Då var det en 11-årig brorsa som tog mycket ansvar för sin 7-åriga lillebror. Så där fick vi liksom en lust att jobba vidare med den relationen. Och sen så... ja, så bollade vi vidare kring det. Det har överhuvudtaget varit lite återkommande tema i filmen vi har gjort. Därmed alltså barn som tvingas ta vuxna svar som de inte riktigt är mogna. Mm, vi har gjort 3 kortfilmer på det temat, tror jag. Mm. Ja. Mm. Och ni har ju hållit på länge med det här projektet. Och ni sa också när vi förpratade att ni har hållit på länge med treatment för det här, innan liksom manusprocessen. Så ni har jobbat lite annorlunda. Berätta, hur har ni arbetat? Ja, vi jobbade väldigt tätt med treatment. Alltså, jag tror säkert 1 år eller någonting, kanske 1,5. Alltså, det var ganska länge. Och då så bollade vi väldigt mycket med en vi hade mentor via Sandrevs långfilmsstipendium. Så hade vi mentor och handledare, Göran Durés. Så det var egentligen bara han som läste och liksom gav oss feedback väldigt länge innan vi liksom vände oss till producent och började söka finansiering och sådär. Och då under den processen också så gjorde vi väldigt mycket research där vi pratade med vänner, alltså folk vi känner som har haft en liknande problematik under sin uppväxt, och sen även folk som män som har varit kriminella och hoppat av och som har haft liknande uppväxtförhållanden. Vi pratade med psykolog från avhopparverksamhet och åklagare som jobbar med. Alltså vi gjorde mycket research parallellt med det här treatmentarbetet. Mm. Och sen har ni också jobbat ut efter en workshopstruktur. Berätta, hur har ni arbetat? Ja, vi började med det här projektet, jag tror 2018. Så om man bara skulle gå tillbaka kanske 2021 eller något sånt där. När vi hade jobbat ganska länge med manus och var under finansiering, så gjorde vi en castingrunda där vi letade ungdomar som skulle kunna spela i filmen men som inte måste. Utan det var egentligen syfte också att hitta ungdomar att undersöka texten med. Och då gjorde vi workshop tillsammans med dem där du var med. Och vi testade scener i manus och diskuterade manuset med dem. Och sen så har vi ju senare också, sen när vi väl skulle göra filmen, så hade vi en längre workshop med dem som skulle spela. Där vi jobbade i olika konstellationer och så. I den första workshopen så var det ju mer att det gav lite till manuset. Inte liksom i innehåll vad scenerna skulle vara, utan mer justerad dialog och så.
Och i det senare skedet när vi hade kommit, liksom skulle spela in filmen, då handlade workshopen främst om att förbereda dem för det. Men berätta, hur påverkade de här workshopsen manuset? Vad tog manuset för riktning ut efter det? Men jag ska säga, egentligen så påverkade inte berättelsen påverkades inte särskilt mycket av det. För alltså, tack och lov, med tanke på att vi hade hållit på med det så länge, så tyckte ungdomarna så här, men det här är ju jättetrovärdigt. Jag tänkte helt rätt. Men däremot så har, alltså, jag anser, när jag ibland får frågan så här, skriva ungdomsdialog och så där, vad ska man göra, vad ska man inte göra? Man ska inte försöka skriva dialog som man tror att tonåringar pratar, utan man ska utgå från liksom vad som är kognitivt trovärdigt, deras sätt att resonera, men försöka att liksom skriva ungdomsspråk, då hamnar man fel. Och det där kunde ju tonåringarna liksom tillföra. Liksom, och det blev verkligen, för ibland när jag hade slängt in något ord så här, som jag tyckte, ja, sådär, det där är väl något som finns i hiphoppen och sådär, kvarter. Och de bara, kvarter? Vad är det för något? och sådär. Så det där att liksom sätta tonen, och även så här, vad det gäller de man kastar, när det är så unga skådespelare, så behöver man justera rollerna utifrån vem det är man kastar också. Mm. Annars sätter man en vuxen skådespelare. Mm. Så sådana där saker har vi justerat mycket genom det här också. Ska vi säga. Eller? Jag brukar inte improvisera så mycket på plats, men däremot så jag jobbar jag med det liksom under workshops för det relationella, och sen kan man ju också använda det för att testa och ändra lite dialog och sådär, så att jag justerar hellre dialogen främst innan jag går på inspelning. Men berätta då om castingprocessen. Hur har den varit? Hur har ni jobbat där? Ni har ju båda varit inblandade i den. Alltså vi hade ju först en kastare som jobbade en vända, och sen så hade vi en annan kastare som jobbade alltså när vi skulle göra filmen. Jag tror det höll ju på casting ungefär, vad kan det ha varit, 5 månader eller något, 4, jag minns inte, men det var väldigt, han var ju ute i skolor mycket, liksom fotbollsklubba, alltså det var ju uppsökande casting, för vi skulle ju också hitta ungdomar som inte kommer från generellt, liksom de här killarna skulle ju inte komma, alltså de går inte att hitta på Södra Latins teaterlinje liksom. Det är annars där som man hittar, man är svensk filmbransch hittar skådespelare. Precis, så då besöker man vissa skolor, och de killarna skulle inte hitta det, så det var ju uppsökande casting. Och så han som spelar Alex Lillebror då, som är den, alltså den största birollen då. Han är 14 år, så han hittade han på en skolkorridor i Eskilstuna. Och hade aldrig, han skulle vara på väg till sin mattelektion och skulle, hade inte haft en tanke på en fotbollskille. Liksom. Mm. Så han hade ju aldrig spelat innan. Och så, men han är ju, ja, nu, de är ju, alla de ungdomarna var fantastiska. Men det har varit uppsökande. Och sen huvudrollen hittade vi till slut genom en Instagram-annons vi gjorde. Vi hade liksom, egentligen vill man ju hitta sin huvudroll och sen befolka alla birollerna. Vi hade till slut hamnat i att vi hade hittat alla utom huvudrollen. Och vi skulle ju börja spela in 8 augusti, tror jag. Och så skulle vi gå på semester vid midsommar. Alltså om det var en vecka innan hade vi fortfarande inte hittat honom. Och då gjorde vi en annons där lillebrorsan sa, hallå, vad är min storebror? Jag letar efter min storebror. Så då gjorde liksom kastaren med lite klipp från vår moodreel som vi hade gjort och musik och sådär. Och då så gjorde vi den på Instagram med liksom lite annonspengar. Och då så hittade då Josef som spelade sen huvudrollen. Han hade precis liksom upptäckt skådespeleri. Var med i en serie där han gjorde en liten roll. Och då så han suttit på tunnelbanan och sett den annonsen. Så, precis när han var klar med den. Bara, det där är ju jag. Så han letade efter. Och då så, ja, då fick han komma in dagen efter. Och sen så dagen efter igen och dagen efter igen. Och sen så fick han rollen dagen innan vi gick på semester. Så det var hans sista skull. Så såg det ut. Men berätta då, när ni hade spikat alla de här skådespelarna, hur justerades manus
efter det? Hur, vad hände med manuset efter det? Ja, men där så när liksom skådespelarna är satta, då blir det ju en del av den typen av justeringar. Att, nej, men hur, på vilket sätt är den här skådespelaren, eller den här liksom tonåringen, uttrycker sig? Eller att man får ju liksom anpassa det. Alltså, det är inte liksom på något jättedramatiskt sätt, men utan det är justeringar i ordval eller liksom i... ja, men liksom meningsbyggnad, meningslängd och sånt där. Men det kan ju också vara saker som regigrej, för till exempel han som spelar lillebrorsan, han har ett fantastiskt kroppsspråk liksom. Då försöker jag tänka in så här, hur kan jag få fram det i den här scenen så att jag liksom inte tappar det. Och sen så har han pratat väl, att han ofta sa samma mening två gånger, något exempel så här. Ibland måste man bara. Alltså att han hade ett sätt att prata så här, som man försökte få in. Så man liksom inte tappar det för att det inte står i manus. Och ni har också under den här långa processen arbetat på något sätt med målgruppsanalys. Är vi överens om att det är ett tråkigt ord, men ni har testat era idéer mot olika grupper ut med arbetets gång. Berätta. Hur har ni jobbat? Alltså jag måste säga, jag tycker ju delvis den här workshopen också var ju som en slags, eller åtminstone liksom stämma av med ungdomar liksom, som vi skildrar på något sätt. Men sen så i ett senare skede så var det ju ett danskt analysföretag. Det var ju mer... Ja, precis. Som jobbar mycket med film just. Där man kan liksom... Att man har då valt ut specifik grupp. Vi har ju två målgrupper för den här filmen. Den primära är egentligen en vuxen publik. Mellan 35 och 50 år ungefär. Och sen så har vi en ungdomspublik. Och då så testade vi liksom genom att göra videos. Där vi berättade om... till exempel då plotten, och sen så nästa gång berättade vi om huvudkaraktären och ansvarstagande, och sen den lille brorsan och samhällsansvar till exempel, eller ungdomsbrottslighet. Och sen så fick de korta liksom beskrivningar, och så fick vi höra deras reflektioner, och det var ju intressant. Dels så såg man ju vad de går igång på. Och sen, ja, men att vi kunde väldigt tydligt identifiera att vuxenpubliken är intresserad av samhällsproblematiken och ungdomspubliken är intresserad av kärlekshistorien. Så att det var liksom så här, så man såg vad det var som attraherade de olika. Men ni har pratat i andra intervjuer om så här, balansen mellan ljus och mörker i den här filmen. Hur har ni tänkt kring det? När jag skriver så första versionerna liksom så här, innan jag av väldigt många scener är ganska, alltså jag skriver ganska mycket skämt, och sen så liksom får jag lägga lite band på mig, så det faller sig väldigt naturligt för mig. Alltså även det här är ju en ganska mörk historia som där är liksom en verkligen stor fruktansvärd händelse så där, så, men det faller sig ganska naturligt för mig att skriva på det sättet. Och jag skulle säga att du som regissör är på lite liknande sätt. Att du gillar att använda dig av liksom alla färger på paletten på något sätt. Ja, alltså det blir svårt. Det blir svårt att ta till sig vissa saker ifall man aldrig får ha kul med dem. Dels har vi jobbat väldigt mycket i första halvan framförallt också, för sen är en avgörande händelse som gör att det blir svårt för karaktärerna. Men då har vi jobbat mycket med en lätthet och att det ska vara lite witty dialog. Vi har den lille brorsan är ju väldigt rapp i käften. Och roligt tycker jag i alla fall. Och sen så har vi till exempel en sidokaraktär. Vi tittade ju på Gilbert Grape igen. Jag älskar Gilbert Grape. Den är så jäkla bra manus. Och den jobbar så fint med... Det finns en sidokaraktär där. Som hela tiden pratar om den här burger... Jag vet inte om ni har sett... Han pratar hela tiden om Burger Barn som ska komma till stan. Och han blir väldigt rolig för han har ett projekt som han hela tiden pratar om. Så vi ville ha en sån karaktär. Så då har vi en kompiskaraktär som alltid pratar om... Han är väldigt engagerad i investeringar och hållbarhetsfonder och hur han ska få folk att satsa i hans investeringsinstitut. Så det är liksom det han pratar om. Så varje scen han är med så pratar han om sitt investeringsinstitut. Så vi jobbar liksom med sånt för att hitta sätt att
få in humor. Ska vi verkligen avslöja att vi har snott det från Gilbert Grape? Jag ska ta från det bästa. Ja, men berätta, vilken fas är ni nu? Vad är planen? Nu klipper vi. Så vi blir liksom huvudinspelningen blir klar i slutet på september. Sen hade vi lite höstinspelning nu då 5 månader. Så nu klipper vi. Och kommer klippa ett tag till. Och så är planerat att vi är färdiga med filmen till juni. Mm. Så får vi se vart premiär blir. Mm. Spännande. Jag ser fram emot att se den. Tack så jättemycket. Tack.